Nu ska vi prata om perfekt, eller perfektum som man också kan säga. Perfekt använder du när du berättar om någonting som hände för nu, alltså innan nu. Det har någonting med nu att göra, men det hände förut, tidigare, men det är ändå aktuellt nu. Du kan även använda perfekt när tiden inte är intressant. Tiden är oviktig. Det är aktiviteten i sig som är viktig, inte tiden. Om vi börjar med att titta på hur man gör perfekt, hur man skapar eller bildar perfekt, så gör man det genom att använda har plus supinum. Till exempel, jag har ätit. Då är ätit supinum. Och här ser du supinum i de olika grupperna. Pratat, ringt, läst, bott, varit och haft till exempel. Om vi tittar på AR och ER-verben så är det bara att lägga till T efter imperativ så får du supinum. Till exempel tittat, pratat, ringt och köpt. För kortverben så lägger du till TT, så du får bott och mått. Och för de oregelbundna verben så finns det ju inte några regler direkt, inte så många regler. Men många starka verb, som till exempel springa och skriva, slutar på IT i supinum. Sprungit, skrivit. Och många andra oregelbundna verb slutar på T eller TT eller IT. Du får lära dig vilket de slutar på eller vad de slutar på. Här är några exempel. Till exempel varit, haft, gått, gjort, ätit. Och perfekt, alltså har plus supinum. Det använder du tillsammans med till exempel de här orden. Nu eller i år. Idag. Den här veckan, eller den här månaden, eller den senaste tiden, eller till och med i hela mitt liv. Här är några exempel. Jag har bakat en kaka. Vill du smaka på min kaka? Jag har bakat en kaka idag. Du får gärna smaka, varsågod. Det är resultatet av vad jag har gjort är en kaka. Du ser kakan här. Varsågod och smaka. Exempel 2. Jag har varit i Sverige i 10 år. Jag är fortfarande i Sverige. Tiden är fortfarande aktuell kanske. Jag har studerat svenska i 3 månader. Hur länge har du studerat svenska? I 3 månader. Hur lång tid? Eller jag har varit i Brasilien. Det är intressant att jag har varit i Brasilien. Inte när jag var i Brasilien, utan att jag har varit i Brasilien. Jag har sett några städer i Brasilien till exempel. Jag har varit där. Här har du några fler exempel. Idag har jag köpt en ny jacka. Titta, är den inte fin? Eller den här månaden har jag ätit sushi 3 gånger. Jag kanske äter sushi fler gånger den här månaden. Den här månaden är inte slut. Den fortsätter. Eller jag har känt henne i hela mitt liv. Vi har varit kompisar sedan vi var bebisar. Jag har känt henne sedan jag var en liten bebis. Jag har känt henne i hela mitt liv. Det var inte så svårt, va?